Det är inte dåligt. Nej. Hon får lära sig svenska också. Ja. Där är Oskar, det är Gunnar Klums lilla pojke. Och där är Åsa, Gunnars fru, Oskars mamma. Och där är Maxim som tittar på vad Oskar gör. Can I offer you something to drink? Nej, inte i munnen, hörru. Du får äta det. Åh. Åh, vad du. Det gick bra. Vad du. Maxim spottar ut svarta vinbär som han får. Maxim rökrar sig kassis för att skulle passa. Och där sitter Gunnar och Daniel. Vilken service hon ska ha, va? Här är bollen. Vi letade efter den här hemma nu i morse. Varsågod. Maxim på bergsklättring. Varsågod, underbors. Tack så mycket. Fick jag ett svart vinbär. Gott. Daniel, tar vi det? Nej, tack. Antti, hur mår du då?